Så där då kommer vi snart sätta oss och diskutera lite Moon Knight. Ja, tv-serien Moon Knight. Jajamän. Eller, det kommer in lite på serien också kanske. Marvel-serien ska vi kanske säga. Ja. Vi tänkte, ja, Emanuel här. Hagge här. Så häng på. Moon Knight. Moon Knight. Yeah. Idiot. Och med det så vill vi hälsa välkomna till Hello först. Uppehälladagen. Jag får vänta lite. Vart en rejäl krona. Men vi har ju kollat på Moon Knight. Har vi ju. Mm. Första avsnittet har ju släppts. Yes. Steven Grant som jobbar som souvenirshopsbiträde får man väl säga. Mm. På museum. Jajamän. Jag tänkte börja lite. Det här är ju den senaste av alla Marvels tv-serier. Jag är ju gammal tv-serien eller tv-spelsnörd kan man säga. Och serienörd. Marvel-torsk. Lite åt det hållet. Jag gillar ju Marvel-filmerna och serierna. Och har ju läst tidningarna när jag var yngre. Mm. På ett helt annat sätt än vad. Läser inte så mycket serier i dagsläget. Men jag är med att titta på serier. Nu är det mer titta på serier. Och det är lite roligt att se gamla bekantingar dyka upp i en ny form. Så liksom, som man liksom kanske tänkte att det var när man var liten. Att så här skulle det kunna se ut. Åh, det är så coolt. Häftigt. Ja. Roligt att se. Men jag har ju läst mycket Marvel. Kanske inte så mycket just Moon Knight. Men X-Men och även en hel del DC-comics. Ja. När det gäller serier från din del? Ja, alltså de gamla klassikerna som Läderlappen och Fantomen och Stålmannen har man ju läst. Mm. De är ju stora. Fantomen var ju väldigt stor på min tid. Ja, men det var ingen gamla klassiska svartvita man fick titta och bläddra i. Lite mysig känsla ändå. Det fanns ju också mycket mer samlingsserier. Man kunde köpa en serietidning så fick man typ tre serietidningar i. Ja, det är samlingsalbum. Jag tänkte mer att det kunde vara Agent X9, men så fick du XIII eller 13 också i den. Eller också fick du, så du fick följa både Models of Blaze och 13 och så vidare. Det kunde vara liksom flera serier i en serie. Som Fantomen hade man Herman Hedning. Ja. Till exempel. Var inte Mandrake var väl i Fantomen också en del? Ja, gamla heliga trollkaren. Den läste man en del också. Men det var ju så man köpte en serietidning och sen så var det flera saker med för. Ja, men det var ju ett bra sätt att sprida det hela på sig. Kunde man upptäcka någon som var så här, åh, men den där ska vi nog kolla ifall de har en egen. Ja, ibland så fanns det ju egna tidningar med dem. Och så fanns det så här, just i Marvel vet jag att det fanns någon som hette typ Mega Marvel. Och liksom massor av olika serier och man kunde få stöta på karaktärer som man inte stötte på om man bara läste sina vanliga serier. Fast just när det gäller Marvel så är det många som går ihop och man träffar på varandra ändå. Ja, men så är det ju. Det är ju samma universum. Det är det som har blivit lite det som vi får se i filmväg nu. Hade du några favoritserier nu? Ja, Fantomen var ju en klar favorit. Läste man ju mycket. Mm. Men ja, sen läste man ju andra serier som inte var superhjälteserier. Mm. Som Knasen till exempel. Ja. Det var ju roligt att läsa. Och vad heter den? 91 och lite så här militärserier.
som inte hade så mycket med militären att göra egentligen, annat än att de hade uniform. Ja. Ja, men det var ju 47an löken och så. Settingen var ju, ja, grundlagd. Det var ju lite att de var ute på övningar, det kunde vara lite så här. Men det är också det, 91, då läste man också Åsa Nisse och Lina Fridolf. Det är liksom mycket som gick ihop och dök upp i varandra. Ja, Åsa Nisse var ju rolig. Lina Fridolf tyckte inte jag var så jäkla kul i början. Det tog en lång inlärningskurva. Sen är det ju kanske inte den mest fartfyllda actionpackade serien på det sättet. Ja, men som Tuffa Viktor var också en serie som figurerade lite i... Lite samma som Lilla Fridolf. Han, ja, han har en väldigt dominant hustru. Mm. Ja, men det är lite intressant. Hur har du hoppat på seriefilms, serietidnings, tv-serierna då? Den här superhjälte... Ja, det får man väl titta, säga lite boomen som vi befinner oss i. Ja, ja, men det var ju det. Det kom ju väldigt mycket filmer och serier som handlade om X-Men och Iron Man och Hulken, alla de där som poppade upp. Och då, cinemast som man är, så vill man ju se film. Så då tittar man igenom där och känner igen då sina gamla actionhjältar från barndomen. Så det var inte så konstigt. Nej, någon favorit så där i hjälteträsket? Mer än Fantomen? Ja, så, lite som så många andra så tyckte man extra mycket om Wolverine. För att han var ju lite annorlunda. Ja, lite antihjälte nästan. Ja. Ja, men då var han var till kul på så sätt att han sprang inte omkring i fåniga trikåer och skulle vara liksom Mr. Goody Goody hela tiden, utan han kunde vara lite elak och gärna med en fet cigarr i mungipan och dricka lite bärs. Ja. Eller ganska mycket bärs, för han kroppen rena ju för alltså. Bibehåller inte på det sättet, men däremot så skulle jag väl säga att det som var lite skillnaden på Marvel och många andra, speciellt i superhjältar om man tittar på Stålmannen eller liknande, så var ju det att Marvel började ta ut svängarna med att vara nyanserade karaktärer ganska mycket. Det var ganska olika. Man kunde träffa på Wolverine som var på ett sätt, och man kunde träffa på massa olika karaktärer i Marvels stora universum som kanske inte var som alla andra. Vilket är lite intressant på den karaktären som vi kommer komma in på här i Moon Knight. Ja, men vet man ju, man kollar på gamla hedliga Stålmannen, så sitter han och super till och blir en ganska otrevlig person på filmen. Så kan det bli. Sitter och sprätter iväg jordnötter så han förstör hela varuredningen. Ja. Men tittar vi på Moon Knight, har du hört talas om Moon Knight någon gång tidigare? Nej, det här är en helt ny karaktär för mig. Mm. I alla fall inte som jag kan komma ihåg att jag har stött på någon gång tidigare. Nej. Jag tänkte, vi gör så här att vi pratar lite om avsnittet. Sen i slutet så tänkte jag prata lite om Moon Knight. Men jag tänkte att jag sparar det så de som kanske inte vill bli spoilade i vad som har hänt i serien. Även om det, Marvel gör ju om väldigt mycket, så det kommer inte vara, eller det är redan inte som i serien. Men det är ju svårt att följa liksom från ruta ett. Ja, men jag tänker att jag kan dra lite backstory om själva karaktären sen. Men jag tänkte att för de som bara vill följa själva avsnitten och höra oss prata om det. För vi kommer att köra ett per avsnitt egentligen. Men en blandad ensemble här. Och gå igenom de olika avsnitt. Så vi börjar dagens avsnitt när vi sitter och får se någon som vi sen får reda på Ethan Hawkes karaktär. Göra i ordning ett glas som man krossar, påminner lite om en
nästan lite sån där ceremoni när han liksom krossar glas och lägger i skorna och... Ja, men lite som något judiskt bröllop. Ja, man måste ta dem. Man viker in glaset i en servett och så ska bägge krossa den. Mm. Och sen vet man inte riktigt vilken karaktär det är förrän man har sett det. Och man ser vågskålen på armen och staven som dyker upp senare i avsnittet. Så att man vet inte riktigt, man ser bara det här. Det är väldigt, rätt så obehaglig start någonstans. Någon som liksom kör glaskross i sandalerna. I någon stålsandaler så är det inte bekvämt ut. Mm. Varpå vi träffar på Steven som vaknar upp och utför sina ritualer. Han har en liten speciell morgonritual. Ja, det är ankel. Han har låst fast sig själv i anklarna. Ja, och spritt sand runt sängen. Mm. För att kolla efter fotspår och så. Och tejpat dörren så att han ser att han inte varit ute. Så har han då sin guldfisk. Som av någon anledning bara är en fena. Ja. Hittar Nemo och Disney trots allt som gör den här så. Liten, ja. Ja, en liten flört med Nemo där för att ha en enfenad fisk. Och sen så drar han ju vidare till sitt jobb. Där han jobbar som... vad heter det? Souvenirbutik på museet. Ja, jobbar med de grejerna. Och där ser vi också... Där får vi väl en första indikation på att allting inte riktigt är som det ska. Ja, för att där står han ju vid den här pyramiden där den här lilla flickan står och trycker tuggummi. Ja. Och det, han är ju väldigt timid, osäker som karaktär hela tiden vi träffar på. Han ber om ursäkt och han är oj, oj, oj. Men man märker ju att när han får börja prata om de här sakerna. De enda gångerna i första avsnittet som han egentligen är självsäker och stark som Steven är ju när han får prata om hur begravningsritualerna var där. Han kan väldigt mycket om Egypten. Och när han även presenterar att det är fel antal gudar på affischerna, då går han igång. Men resten av det är ursäkta, tack. Så att han är väldigt, väldigt timid. Ja. Det som är lite intressant är ju när han berättar om det här att den här ritualen om att de drar ut allting genom näsan innan de begraver dem, det är bara hjärtat som är kvar, så är det ju lite intressant där att då det är hjärtat som ska avgöra om du kommer in i dödsriket eller inte. Och där säger den här lilla flickan lite intressant nog: om hur kändes det när du inte fick komma in? Varpå han säger: nej, men så kan du inte säga, jag är inte död. Jaha, och så var hon borta. Mm. Är det någonting som vi inte riktigt vet om här, eller? Fanns hon på riktigt? Eller var det ett hjärnspöke? Sen har han ju tydligen satt upp en dejt utan att ha någon aning om det. Ja, det är lite kul. Och jag får väl känslan lite av att han... Jag skulle likna honom lite vid Carl Pinkerton. Ja. Där du har resterande karaktärer lite som Steven Merchant och Ricky Gervais som säger typ: håll käften, idiot. Gör som jag säger bara. Ja, jag kan tänka mig att det är lite Dr. Jekyll och Mr. Hyde liksom över det hela också. Att det är två olika i samma som inte har koll på varandra riktigt. Ja, man vet inte riktigt. Jag ska också nämna att han oftast lämnar meddelanden till sin mamma. Man får aldrig höra henne prata riktigt. Utan han lämnar ju meddelanden när han ringer. Ja, mycket telefonsvarare. Mamman verkar inte svara. Nej.
Vi går sen vidare till att han kommer hem och gör ordning i sin ritual. Han är lite spänd på den här dejten när han som vegan ska gå på steakhouse. Mm. Käka bröd och sallad som han själv säger. varpå han ska försöka göra de här att han inte ska sova. Han ska göra pussel och han ska läsa böcker. Han ska hålla sig vaken där. Håller på med en Rubik's kub. Han verkar ju inte säkert bra på att lösa pusslen. Han snurrar väldigt mycket. Men det är... Ja, jag vet inte. Ja, Rubik's kub är inte så lätt. Nej. Men om man känner någonstans att har han hållit på så länge så kanske han... Ja, vi vet ju inte hur länge han har hållit på. Nej. Det framgår inte. Det är sant. Men däremot har han en enorm... möjligt att skruva har han blivit duktig på i alla fall. Ja, ah, fingerfärdig. Det kan han ju. Och sen plötsligt så vaknar han ju upp på en äng med en knäckt käke. Mm. Bara på. Det är så jobbigt när det händer. Varpå man hör, åh oh, nej, idioten är tillbaka. Och han har ju ingen aning om vad som har hänt. Han går ju då vidare bort till det här stora slottet och får syn på någon. Liksom ta för att vinka lite innan de börjar skjuta efter han. Och han i panik flyr. Och där ser man ju, okej, man har ingen aning om vad som händer. Nej, han vet ju inte vart han befinner sig eller hur han har kommit dit eller någonting. Men vi börjar här. Hur tycker du än så länge du har fått för förståelse för karaktär? Ja, man har ju fått en bra presentation av honom. Så att man märker ju att det finns ju mer att lära sig och känna. Han döljer väldigt mycket fortfarande. Mm. Man får inte reda på allt i första avsnittet. Nej. Men man har ju ändå lite koll på typ av karaktär. Mm. Men sen så, ja, det blir spännande att se utvecklingen. Ja, efter det här så är det ju en stor scen. Han tar sig rymmen ner till byn där. Och det är några som liksom, han är på väg till byn, han är på väg till byn. Så de jagar honom. Och han kommer då fram till Ethan Hawkes karaktär, som är den här kultledaren. Mm. Och där sitter ju han, eller står han och bland annat pratar om den här egyptiska gudinnan. Som är den som avgör. Lite grann. Ja, det är Egyptens svar på Sanktepär kan man säga. Ja, man skulle säga så här att... Som avgör huruvida du får komma till himmelriket eller inte. Ja, det är egentligen så att det är en annan som avgör om du får komma in. Men däremot, om du inte får komma in så är det den här guden som äter upp ditt hjärta. Men här har jag då blivit lite trött på det här. Så att hon tycker att hon kan veta det redan innan. Dödött. Så snabbar vi på det här lite. Ja. Krånglar inte så mycket. Skippa mellanhanden. Ja. Inte så mycket mellanchefer utan bara... vi kör. Ja. Och han verkar ju, man ser Ethan Hawkes karaktär. Verkar ju väldigt snäll i början. Men som verkar, märker man ganska snabbt. Han är en typisk sektledare. Ja, först kan man ju få... tankar om att han kanske då är någon religiös person, typ präst eller liknande. Mm. Och sen inser man ganska snabbt att nej, det är han inte alls. Nu har ju Steven då utan att förstå hur och varför snott en sån här skarabé i egyptiskt skalbagge av något slag och han ska försöka ge den här tillbaka men det går inte så bra
För att det är någonting i honom som inte vill ge tillbaka det här. Och vi vet inte riktigt vad det är. Men man hör en röst som inte håller med om att han ska ge tillbaka det här. Nej. En demonisk röst nästan. Ja. Så man kan ju tänka att nu är han besatt av någonting. Ja, man skulle kunna tänka sig. Sen så Chaplin. Chaplin ringer de här. Så visar det sig att han blir, när han inte kan ta det här, så tar hela byn honom och håller fast han och ska ta loss den här skarabén. Och så fort de tar honom ur handen på han, så somnar han ju till och vaknar upp med den här tillbaka i handen, helt blodig, och det ligger lite folk runt omkring, så att Någonting har hänt. Och hela byn är ju på jakt efter honom, och han rör sig ju snabbt mot en muffinsbil. Var på en biljakt till Wake Me Up Before You Go Go tar vid. Ja, underbart soundtrack i hela avsnittet. Och där så då och då så somnar han ju till, och sen har det ju hänt saker varenda gång han vaknar. Och han är ju helt förvirrad fortfarande och tänker att det måste vara en dröm. Varpå han efter en lång biljakt faktiskt somnar till och vaknar i sin säng. Och allting är orört. Precis. Han är fortfarande fast kedjad vid sängen. Sanden har inga fotspår i sig. Tejpen på dörren sitter kvar. Så han har ju inte lämnat lägenheten. Nej. Eller? Ja, det är det som man funderar på. Han kommer då på att det är dags att gå på dejt. Så han tar sig iväg till det här steakhouset. Och sitter där. Och sitter och sitter och sitter. Sen ringer han ju den här dejten. Och det visar sig att den här dejten var ju för 2 dagar sedan. Mm. Han har ju varit... Han har varit borta i 2 dagar. Eller... Han gick och la sig på torsdag kväll och vaknade upp på söndag morgon. Ja. Han blir då väldigt bedrövad och förvirrad. Och beställer sig då för att han ska ta sig en bit kött. Och det märks att han vet ju ingenting om kött. Nej. Han äter ju inte kött i själv. Så att väldigt förvirrad beställer han in en köttbit. Och det är en relativt tragisk scen. När man ser honom komma tillbaka till lägenheten. Och han sitter och äter chokladen. Och tänker då mata den här guldfisken med lite choklad. Och upptäcker att den här guldfisken har ju 2 fenor. Det här kan inte vara gas. Nej, någon har bytt ut guldfisken. Eller så har guldfisken bara växt ut en ny fena. Vilket gör att han tar ju med guldfisken till guldfiskbutiken. Och de bara, vi säljer inte skadade fiskar, varför är du här igen? Han bara, jag har inte varit här. Det är skumt liksom. Han rör sig då tillbaka till hem. Och börjar undersöka lite grann och hittar ju en dold, ska man säga, panel. Som ja. Är en lös panel kanske man ska säga. Det finns liksom spår efter hur någonting har dragits. Han flyttar fram bordet och går upp där. Och i det här panelen så hittar jag den här skarabén. Det är lite mystiskt. Hur har den kommit dit? Den var och, bara i hans dröm. Och en telefon. Ja. Där han har massor av samtal till någon som heter Leila. Och jag ringer upp den här personen och svarar. Och hon säger, ja, du är vid liv. Varför har du inte hört av dig? Jag har ringt jättemycket, bla bla bla. Kom igen nu, Mark.
vad kallar du mig? Och sen lägger hon bara på. Så han får ju inte riktigt något svar. Oförskämt. Försöker få tag på den här tjejen igen. Men varpå han drar sig till. Ska jag åka till jobbet igen? Och när han kommer till jobbet så på vägen dit så ser han ju den här Ethan Hawks karaktär som jag inte kommer ihåg vad han heter, med den här sektledaren i bussen, och förstår att okej, någonting riktigt mystiskt är här, det här är på riktigt, eller? Han glider in till jobbet och försöker då tala med vakten som inte kommer ihåg hans namn och mest vill sitta och titta på uttervideos. Han är väldigt oseriös vakt. Kanske inte händer så mycket på museet. Men väl där inne så kommer ju alla de här personerna och säckledare efter honom. Och de gör ju, han träffar den här säckledaren som först försöker väga hans existens lite grann och vill ju att han ska ge honom den här skarabén, och han flyr ju därifrån när ett stor varulvsliknande fladdermönseliknande hundliknande stor varelse börjar jaga honom. Och jagar honom in till själva toaletten till slut. Efter en lång jakt. Ja. Det är svårt att fly någonstans som när man är på ett museum. Ja. Och där är väl nästan en av de mest intressanta scenerna i första avsnittet skulle jag säga. När han kommer in där och är i total panik. Man kan se hur hans... Han är på väg åt ett håll och hans spegelbild börjar gå åt andra hållet och tycker att jag tar hand om det här. Mm. Jag har koll. Så man ser att nu är vi inne i något mystiskt område här. Och där verkar det ju som att han börjar prata med sig själv i spegeln. Och spegelbilden säger att du måste lämna tillbaka med kontrollen till mig. Och någon i panik så till slut så händer ju någonting sånt. Men man ser ju först bara hur det här monstret kommer in, hoppar på han. Och sen så får man ju ut en bild utifrån där det är en enorm fight inne på toaletten. Man ser ett handfat, nästan i old kitchen sink, kommer ut farandes. Var på monstret kommer ut farandes på väg ut och liksom någonting tar tag i monstret och drar in det igen. Ja. Varpå man kommer in och får se Moon Knight för första gången stå och stampa och sparka på det här monstret ordentligt. Något som monstret inte riktigt hade räknat med. Åka på däng. Det låg inte i arbetsbeskrivningen. Nej, de var inte med på arbetsschemat. Det var inte så det var planerat. Det är ju väldigt mycket egyptiskt tema över det här. Ja. Men jag tänkte, vi har fått en kort introduktion till den här Mark. Som är mannen i spegeln så att säga. Känns ju som en ganska kunnig karaktär i alla fall. Orädd. Någon som har varit med några gånger. Han vet, det är ingenting som riktigt gör honom rätt. Nej. Så någonting spännande. Jag överlag... innan vi går vidare, vad tyckte du om första avsnittet? Ja, men det var ett bra avsnitt. Man är ju lite hooked nu, så vill man ju se fortsättningen.
Så, för mig så är det ju liksom en helt ny karaktär. Jag har ingen minne av att jag har läst den här serien förut. Så att jag får ju samtidigt lära mig liksom en ny del av Marvel-universumet. Mm. Så det är lite kul. Och sen så är det ju kul också med alltså Egypten och de olika gudarna. Och så, för att egyptisk mytologi är ju också rätt fascinerande. Mm. Så att, det ska bli kul att se om de bygger vidare på det spåret så att det kommer lite mera sånt. Gissningsvis kan det ju då dyka upp både gudar och mumier och lite allt möjligt under resans gång. Med Marvel så vet ni aldrig riktigt vad de vill kasta fram. Nej, det som är väldigt tydligt dock när man tittar på Marvels sätt att göra speciellt serierna är att de låter ju oftast väldigt många regissörer och sånt få en möjlighet att göra sin vision, speciellt på tv-serierna, ja. som de har ja, de lägger inte sig i så mycket, och just den här regisseras, jag kommer inte ihåg hans namn där, men det är en egyptisk regissör, just för att få lite mer ja känsla för hur det faktiskt är i Egypten. Både forntiden men även idag. Så man inte får den klassiska ta något som han själv kritiserar, var till exempel Wonder Woman 1984, som var en film där de utspelade sig en del i Egypten. Varpå i den versionen så hade Egypten en sheik. Vad spännande. Det finns inte, men i den filmen fanns det, och då blir det så här, nej, men de vill verkligen, om det ska vara i Egypten så ska det vara så som Egypten faktiskt är och ser ut. Lite mer på riktigt. Ja, jo, men precis. Det blir alltid lite roligare och bättre när man har liksom tagit med en krydda av verklighet. Mm. Om vi tittar på lite av karaktärer. Vi pratade lite om Steven, för det var ju den första vi träffade på. Ja, den första karaktären som vi fick lära känna i alla fall. Mm. Och vi Mark har vi ju inte fått träffa ordentligt. Så man får ju en känsla av att det händer olika saker. Men det är egentligen de två som man är inne och nosar lite på är ju Steven, och sen så är det ju den här sektledaren. Ja. Och sektledaren, jag tycker den också görs väldigt, väldigt bra i den här serien, i att han känns väldigt inställsam, trevlig, snäll, men också skoningslös och bara absolut, jag tror det. Men det är ju inte mitt. Det är inte jag som bestämmer. Så, hej! Det är inga konstigheter. Du var inte värdig. Så? Ja, då ska du dö. Det är en svänkriterie. Så blir det ju. Inga konstigheter egentligen. Nej. Så att, där tycker jag också att det är en väldigt bra. Jag skulle vilja säga som första avsnitt. Riktigt bra. Ja. Speciellt man tar en karaktär som är så pass både okänd men också lite krånglig. Det är lite störande att man måste sitta som i gammal linjär tv och vänta ett avsnitt i veckan. Ja. För det är så, man hade ju velat haft kanske två eller tre avsnitt så här i början för att verkligen få komma in i serien. Jo. Helst så skulle man vilja haft hela säsongen på en gång så man kan sitta och streckkolla. Disney gör ju gärna så att de tar ett avsnitt i taget. Ja, men man har ju vant sig vid andra streamingtjänster att på onsdag kommer säsong 2 av det här. Så man bara, tackar. Och så kan man bara sätta sig och mata igenom. Det är ju en viss skillnad. Men det är så. Allting har väl sin skärm får man väl se. Men det gör ju också någonstans att ibland så är det rätt så skönt att ha en serie som det kommer ett avsnitt för man kan sitta och snacka lite om det och man kan liksom, men det ska bli roligt och man kan se fram emot lite grann.
Ja, ja. Man är lite bortskämd även om jag egentligen föredrar binge-delen också. Så det... Man vill kunna bestämma själv att ja, men idag vill jag se 5 avsnitt av det här. Nu är det ju bara 6 avsnitt också så man kan ju vänta 6 veckor och bara... Ja, jo. Men det här är en sån serie som jag känner att jag inte vill... Eller ja, jag kan säga att alla Marvel-serier är så. Framförallt så får man inte sitta med här och prata om det. Nej. Om man inte har sett. Det kommer ju att klicka kvar så man kan ju... Ja, jo, men jag menar att du får inte sitta med under inspelningen och prata om du inte har sett det. Nej, men du kan ju vänta 3 avsnitt. Så kan du vara med på 3:e avsnitt. Då har du sett 1, 2, 3. Ja. Men då är du fatt. Och då är det ändå 1 vecka kvar. Så det är lite... Det är antingen eller tycker jag. Antingen kör man 1 gång i veckan eller så ska man ha allt. Mm. Det kan ta 1-2 avsnitt i början absolut. Men annars blir det lite där. Jag kommer ihåg att vi skulle titta på The Boys och trodde att hela säsongen släpps. Så var bara 3 avsnitt och vi bara... Ja. Ja, men då är det också lite snöpligt att man har förberett sig, man har bunkrat upp och tänkt att nu blir det en hel kväll att sitta här. Sen så är det bara slut. Och det är slut. Ses om en vecka. Nej. Ja, nej. Nej, men 2 eller 3 avsnitt i början när man släpper en ny serie bara för att folk ska få komma in och lära känna karaktärerna kan man ju tycka är okej. Okay. Men nu när de har så korta säsonger som bara är 6 avsnitt, det blir ju svårt om de ska släppa halva säsongen. Men andra serier som brukar vara sig 20 avsnitt per säsong eller någonting, då kan man ju släppa 3 stycken. Då är det inte så större problem att släppa. Nej, precis. Men det brukar vara kortare avsnitt också, säg 25 minuters någonting. Ska vi lägga lite spoilervarning nu då? Ja, spoilers. Eller, ja, det beror ju på. Inte spoilers, men det här är ju det materialet som det kommer ifrån. Och det kommer inte, det är, jag kan redan nu säga att det inte är samma karaktärer som serien bygger på. För att serien... den är uppbyggd på ett helt annat sätt. Sen kommer det vara byggt på samma material. Sen kan det vara man plockat lite från den storyn och den storyn och den storyn. Och så vidare. Men Moon Knight kom till första gången någonstans 74 ungefär. I en annan serie. Han var som en sidokaraktär som dök upp i ett avsnitt. Eller ett par serietidningar. Brukar ju vara så de smyger in nya... Brukar väldigt ofta så... Wolverine till exempel dök upp i Hulken första gången som en kanadensisk agent. Men däremot så var det här en serie som heter Werewolf by Night. Mm. En varulvsserie som fanns på 70-talet. Han var också populär under den delen så att han stoppades in lite här och där för att det var en rolig karaktär att ta med. Han har varit med i Spider-Man och han har varit med i Hulken. Och i Hulken fick han också en egen liten sidodel som man kunde köpa. Hulken fick man med lite Moon Knight under ett tag. Spår man fram tiden till 1980 så fick han sin första egna spin-off. Sin egna tidning liksom. Så han har ändå jobbat... sådär en 6 år innan det var klart att han fick en egen sätt. Lite annorlunda. Det man inte kanske tror, för nu pratar vi superhjältar och superhjältar har ju superkrafter och sådär. Generellt sett så Moon Knight som karaktär har inte tidigare kännetecknats för att han har särskilt, vad man vet i alla fall, särskilt mycket superkrafter. Utan han jämförts, om man jämför med en annan superhjälte, väldigt mycket med Batman faktiskt. Ja, även Batman har inte heller några superkrafter. Nej. Som sådant. Och här kommer den första stora delen att Steven, som vi träffar på här, bor i en lägenhet i London. Jobbar enkelt jobb liksom. Som, Steven i serien i början är ju egentligen Bruce Wayne. Alltså en miljardär fasaden. I det hela. Så att det är två helt skilda karaktärer.
Det, ja, men det är en intressant twist på det hela. Och det som är med Moon Knight, att Moon Knight är ju en karaktär som lider av multipla personligheter. Mm, schizofreni. Eller? Inte schizofreni, utan det finns någon annan term av det. Men det har kallats för schizofreni i vissa delar, men det är inte riktigt samma. Men du har ju då Mark Spector, som är den huvudgrundkaraktären egentligen, som han var från början. Och Mark Spector är ju en gammal agent som pensionerade sig på grund av, eller fick sparken från armén för sitt mentala tillstånd, och träffade på en annan karaktär, och de gjorde massa uppdrag, tjänade väldigt mycket pengar. Han var the mercenary, gjorde jobb åt alla möjliga elakningar. Legosoldat, som man säger. Ja. Ja, precis. Han gör ju då ett jobb tillsammans med den här helikopterpiloten som är hans bästa vän. Och de misslyckas katastrofalt. Och det här sker i ett område där han då hamnar vid en staty av en viss typ av egyptisk gud, som då enligt honom återupplever honom. Men det är ju ingen som tror på han. Och det är ju inte säkert att det är sant. För det är ingen som egentligen vet om han pratar sanning. Vissa av hans serier utspelas bara i hans sinne. Mm. Och vissa av dem utspelas på verkligheten. Så att ibland så när han träffar andra superhjältar, så kan det vara så här: vem är det vi pratar med nu? Ja, det, nu är det han som pratar, för det är den där dialekten. Okej. Okay. Well, fine. Vi får jobba med det vi har. Ja, så är det. När han dessutom behöver få tag i information, så går han ju då ut och blir Jack Locklear. Och jobbar som taxichaffis. Kör runt på gatorna och har nära kontakt med folket och allehanda. Han har även den sista personligheten, som är hans fyra grundpersonligheter skulle man väl säga, som är Mr. Knight. Som är som en konseljär, han är rådgivaren som går runt. Och sen är det ju så att när man ser en sån här serie, så ska man ju veta att det finns många av de här karaktärerna som vi träffar på som kanske inte finns. Eller så finns de. Det vet vi inte. Och det är det som gör det så spännande, att de har tagit sig an en så djup karaktär. Men mycket är ju att han är ju en brottsbekämpare. Men han är ju egentligen en brottsbekämpare för att hans anledning till att bekämpa brott är att han ångrar alla dumheter han gjorde när han var legosoldat. Ja, jag menar, det är väl en form av försoning. I hans sätt. Ja. Och det är väl det som är den stora skillnaden mellan han och Batman, om man tittar rent hur de är som personer. Alltså, Batman vill ju skydda eftersom att han upplevde en personlig tragedi. Medan Moon Knight och, eller speciellt Spectre, mer vill ösa bort lite skuld för att han var ett sånt jävla arsel. Ja, men så kan det ju vara. Om man har tungt samvete, så behöver man ju lätta lite på det. Så att karaktären som är den här säckledaren, den kommer inte från första serien. Så den kommer från, tror, andra serien, som var någonstans runt 86. Så finns den här karaktären med. Men var inte alls som den här i serien heller. Så att har teorier om att de har satt ihop lite olika karaktärer till den karaktären. Men att ha tagit det namnet. Men, så att det går inte att säga så här: ja, men den här serien har de tagit ifrån. Ja, man fick lite känslan av
vad heter han, Dan Browns Änglar och demoner, munken som går kring och självplågar sig. Liksom när man har obekväma järnsandaler fyllda med glas så, som man frivilligt sätter på sig. Det var inkikoden han hade självplågor. Eller är det båda? Da Vinci Orden är väl han sitter och piskar sig. Ja, men det kanske är Da Vinci Orden. Jag blandar ihop dem. För de... Det går ihop rätt så enkelt. Ja, det här, vi stoppar med spoiler och historik där. Så vi kan lägga in en sån här tid, försöka lägga in en sån här tidsgrej på YouTube i alla fall. På, så man kan skippa. Ja, vi kan ju också lägga upp spoilertext. Ja, det kan vi göra. Som en extra varning. Så att man, för det kan ju som sagt, det är därför jag sa att jag tar det eget avsnitt. För ibland vill man bara uppslukas av en serie. Ja. För det är rätt så fascinerande. Ibland så kan man ju verkligen se, jag vet, jag kommer ihåg en av mina absoluta favoritserier är en serie som heter Konstantin. Ja, just det. Eller som den heter på serieväg under första tryckningen, Hellblazer. Men det är det som är Konstantin. Och den gjorde sin film med Keanu Reeves. Gjordes inte två till och med? Nej, det är en film och sen så är det en tv-serie som gjordes senare. Så kanske det var. Och, jag vet att jag har sett filmen och förmodligen sett serien också. Det blir ju så att man tittar ju på allt nästan. Mm. Lite spännande med han är ju en arbetarklassmagiker från 80-talets England. Mm. Så då tänkte man att det är Keanu Reeves. Ja. Han är blond, blåögd, arbetarklass i Thatcher-eran. Keanu Reeves. Ja, men det är fullt logiskt. Men nu jag tycker fortfarande att det är en bra film. Jag är inte den som är så här, ja, ni har förstört, så här ser den inte ut. Ja, folk som gnäller på att det är fel hårfärg på figurerna, då är det så här, men slappna av lite. Sen tycker jag att i serien så är det ju en annan karaktär som ju spelar Konstantin, och där tycker jag den är mycket bättre. Men en annan tolkning av det. Jag har ingen emot att det finns flera versioner av samma sak. Speciellt inte superhjältegrejer, för det finns ju, de ser inte riktigt likadana ut ifrån serie till serie beroende på vad som tecknar heller. Ja, det är sant. Hur många olika skådespelare har inte gjort Batman? Mm, ja, det måste vara 7 skulle det vara. Ja, det är väl något sånt. Adam West. Sen har du Keaton, Kilmer, Clooney, Bale, Affleck och han nya här som gjorde en nya serie. Ja, men det är ett gäng och de ser inte likadana ut. Nej. De har inte försökt att hitta någon som såg ut som Adam West. Nej, det så är det ju. Det är ju både för- och nackdelen, kan jag tycka. Ja, men det är så, hur själva karaktären är ju olika också. Jag menar, det är samma sak, du kan ta Jokern. Ja. Om vi går in på Batman. Fantastisk Joker med, vad heter det, Jack Nicholson. Heath Ledger, magiskt bra Joker också. Så det finns ju liksom ingen som man kan säga så här, du kan bara göra det på det här sättet. Försök att göra en egen. Ja, alla gör ju sin egen tolkning. Så det är lite kul att se hur de har tolkat. Ja. Och samma om man följer en av mina favoriter, Sherlock Holmes. Mm. Så finns det ju hur många som helst som har gestaltat och i olika tappningar och både i nutid och dåtid och så vidare. Så tror du det var en TP-fråga vilken som är den mest
gestaltade karaktären på film tror jag var Sherlock Holmes. Det är nog inte omöjligt. Det är väldigt många som har spelat Sherlock Holmes genom åren. Så att... ja. Ja, men det ska bli riktigt spännande att fortsätta och se vad som tar vid. Det är bara hojta i kommentarer och så vidare och se vad ni tycker vi ska köra vidare på. Det här kommer ju köra i 6 avsnitt, men har ni några andra tips vi ska köra? Ska vi sitta och sträckhålla skål? Eller någon sån här gammal serie som MASH eller vad som helst? Då kommer vi nog kanske inte köra ett avsnitt. Vi har 12 säsonger av MASH att gå igen. Ja, men då kan man, det går ju alltid. Det är 13 säsonger på MASH. Plus att du har ju filmen som serien bygger på. Och boken efter. Boken innan och... med bokklubb av det här också. Ah. Jag har läst, vad heter det, MASH uppföljaren, bokens uppföljare. Som är när de kommer hem till USA igen. Lite spännande också. Eller Hawkeye kommer tillbaka. Ja. Busar lite. Men det är ju... Det finns ju egentligen bara en skådespelare som är med i originalfilmen och serien. Mm. Och det är ju Radar. Japp. Som är, sen är alla andra utbytta. Ja, så är det. Sen finns det ju lite kul, man kollar, för det är mycket gästspel. Mm. Där de tar in folk som säger, ja, men du får spela en roll, ett avsnitt. Och sen så visar det sig här lite senare att, men det här vart ju en superkändis på grund av andra grejer. Mm. Så det är lite kul att titta på, ja men, där är ju han. Ja, jag tror det är ett avsnitt som är helt improviserat. Ett avsnitt som är... ingen manus, ingenting. Helt improvis. Ja. Sen finns det ju, om man sträckkollar alla avsnitten som jag har gjort ett antal gånger, så hittar man ibland skådespelare som har en roll en säsong. Uff. Och sen en helt annan roll en annan säsong. Ja. Då vill jag säga, men vänta lite nu. Du är inte du. Du är den där personen. Så det är lite konstigt att de smyger in samma skådespelare utan att liksom sminka om eller göra om på något sätt. Ser exakt likadan ut. Man kör. Man kör. Nej, men i alla fall, vi återkommer med nästa avsnitt. Ja. Troligtvis med förstärkning. Det kommer nog vara fler som pratar och sådär. Det är inte omöjligt. Vi kommer väl ha lite rullande delar även vi kommer... alla kommer se, eller jag kommer fortsätta se alla avsnitt. Ja, ja, men det ska man ju göra. Nu är man ju hooked. Och är det så att ni vill att vi ska gå igenom någon mer serie, Marvel eller någon annan, så kommentera och hojta. Så kör vi vidare sen, efter det här. Yes. Annars kommer vi köra något annat, mer som vi vill. Precis, då kan det vara vad som helst. Det kan det bli. Finns tankar om det. Så. Det är ju DuckTales. Bobbar och på prälleplan. Då får vi jämföra fyrkantiga huvuden mot runda huvuden. Nej. Nej. Det ska inte vara så. Men vi hörs. Det gör vi. Ha det bra. Tjo så länge.